At lunch, I bought some sunglasses. Which one is the coolest pair? I think they're pretty cool, but I like... This is my favorite of those two. Welcome. Va? Hej. Hej. Vad händer nu? Här kommer det bondkakor garant och mandelkubb garant. Detta är gräsviken för mig. Morfar hade alltid mandelkubb. Mandelkubb? Simon Boström. Kaffe och mandelkubb, det var liksom obligatoriskt. Var det mandelkubben som om man tar med sig det?